inte vill rösta bort Jomshof från justitieutskottet med hänvisning till riksdagens praxis. Men att det däremot finns en gräns. Jag tror att gränsen går om de skulle börja uttala sig på samma sätt om judar. Det är ju inte omöjligt, men det är där går absolut en gräns. Det här är väl att hans avsikt inte var att rangordna olika religioner och att han ber om ursäkt. Hey Jude, don't make it Was mit dir? Willst du nicht auch mit tanzen? So, jetzt machen wir mal die Straße frei für einen Judentanzplatz. Und du? Ja, ihr beide. Tanzen! Att kalla Mohammed för massmördare. Vad gör de nästa gång? Är det judarna som då ska anklagas för någonting? Jag tror att gränsen går om de skulle börja uttala sig på samma sätt om judar. Det är ju inte omöjligt, men det är där går absolut en gräns.